Hej då, Ann-Marie! Skjut! Skjut Ami! Ja, det är ja! Nu har vi lämnat Kanarieöarna bakom oss och nu så sitter vi här. Vi har gått i ungefär 30 minuter och alla redan så ska besättningen ha kaffe och nybakade muffins. Titta här får ni se vad läckert det ser ut. Jag tar muffins. Ja. Fina nybakade muffins. Hela natten har jag bakat. Ja. Ja. Precis. Här sitter de och ser glada ut. Och här är Puerto Mogán i fjärran. Så här ser det ut på Atlanten en helt vanlig dag någonstans strax norr om Kap Verde. Här sitter Linda och läser och vaktar autopiloten. Och Gert som gör sitt stora arbete för dagen. Och här har vi fiskelinan. Och det här det ska ske alltihopa. Här ska det komma napp. Har vi fått en gammal häger här som försöker att landa och tjuvåka med oss. Nu kommer han igen. Så vi ser om inflygningen lyckas. Vi får dirigera ner honom här på däck. Hur går det? Han vågar inte. Jaha, idag är det första advent. Och här så står Linda och bakar pepparkakor. Nu är det dags. Adventsfirande här sen. Ja, puss in i ugnen med dem. Så tittar vi här. Ja, det blir fint, så blir gott med lite kaffe sen. Ja, då ska ni få se hur det ser ut. Titta här, tindrande lampor. Ja, det är ju så vackert så det är inte ett öga tott på hela Atlanten. Jag tror inte att jag måste ha den lilla vanten. Ja, men är de verkligen färdiga nu då? Titta här nu, tittar vi. Nej, jag tror att det behöver vara lite. Lite till tror jag. Oj, vad det luktar pepparkakor! Så
precis. Idag är det första advent och nu så ska vi ha adventskaffe här i Sittbrunnen mitt ute på Atlanten strax norr om Kap Verd. Så här ser det ut då när vi har julfirande det första. Här äter de pepparkakor, kaffe. Linda har bakat. Vi har det varmare än jag har. Och Gert han styr. Och Joel äter kakor. Och jag har ingen fått den. Men jag ska ha en här nu. Vad ser du? Ja då. Jag försökte, det var så väldigt. Ja, vänta lite. Nej. Vänta. Nej. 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 Ja, i med igen. Ja, här sitter vi mitt ute på Atlanten. Mitt emellan Kap Verd och Brasilien ungefär. Och har väl en bra bit kvar till
Barbados. Men så här ser det ut ombord just nu. Om det är vindstilla på Atlanten, då kan man få ligga här ute och driva i flera veckor. Och just nu är det vindstilla. Här sitter besättningen och väntar och tar fram paddlarna. Hittar du någon vind eller? Det är dåligt med Vad säger han? Stor fisk, Jan? Ja, vad ska man säga? Det blir det till middag. Läsk snitsel. Nu susar det på. 6,5, 7 knop ungefär.